Hejsan allihopa, och tillbaka här, vi är tillbaka här igen och vi spelar Piggy. Ingen bad om det här, men ja. Jag känner att förra avsnittets video var lite väl för kort, så jag antar att vi testar igen. Så vi testar bok 2. Jag är intresserad över bok 2 och vad den har att erbjuda. Wow, Piggy bok 2. Men ja, bok 2. Okej, så vi... Nu är vi här i någon kafeteria, antar jag. Jag kör en match i first person och sen en annan i second person. Nu har Piggy vaknat. Och det är väl en kod där. Är det min skiftnyckel? Ah, ett batteri. Vad man behövde för det? Det där vet jag inte vad det var. Var det inte något? Ah, just det är rent på dagen, vilket också... konstigt. Oh, ännu mer batteri. Eller vad ska man göra med orange grejen? Oh, ett tillskott. Ah, han behöver ett batteri, så kommer han gå efter Piggy. Okej, vad bra, för jag vet var det finns massa med batterier. På det. Jag undrar vart han leder oss. Så om man ger itemet till den så bara dödar man dem på direkten. Ja. Oh. Hon har AFK. Piggy has woken up. Ah. En skiftnyckel. Ah. Piggy ska det. Aha. Ha, jag gjorde det. Va? Och vem sax? Okej. Okay. Det är någon som sprang förbi där. Han gjorde parkour overvolt. Okej. Okay. Vi behöver en sax. Ja, oh, okej. Okay, då drar vi. Hello there. Spring, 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 spring. Polisen, här, batteri. Ta dig batteri. Skit nu någon. Bzzon. Ah, vart la jag? Vad är det här? Vad är det här? Använd skiftnyckeln fort! Han kommer! Huda! Oh my gosh! Åh, oh, det där var så nära! Åh, oh, ja, du ändrar mig för att du stulit matsaker överallt i stan. Okej. Okay. Jag försökte bara mata min familj, snälla. Du vet lagen, Willow, jag är ledsen. Du kan laga mig. Verkligen, Damrash, det är inte värt det. Va? Varför? De kommer ta bort oss. Vi gör hellre det än att ta ut er, va? Ja, ta det. Ah, ni har inte sett sista av oss. Okej. Okay. Det här känns verkligen inte rätt. Jag vet vad du menar, tråkigt nog är det så saker behöver bli. Men finns det inte något vi kan göra om saken? Vi alla har en roll att spela, tycker vi på virus. Och jag är youtuber. Vi är saker eftersom att vi måste, inte för att vi vill. Ja, vad dåligt tal. Ja, nu drar vi härifrån. Kommer du ut, papyrus, eller ett milsamma, egentligen. Jag vet inte varför jag vill på papyrus på ett tag. Alltså, jag tror att det var fel. Han är den bästa gummen igen, filmen. Va? Connect. Men, det funkar. Okej. Okay.